Jag har aldrig fått höra att jag är så himla söt. Eller hur, kan jag säga? Ja, det är faktiskt det. Och det är väl såklart, jag tänkte mig att jag är liksom stand-up comedy's Baby Spice. Jag kommer aldrig få en så stor egen karriär sådär. Jag kommer aldrig gifta mig med någon som David Beckham. Men om jag uppträder tillsammans med fyra andra jätteroliga komiker, då kommer folk säga såhär, Simon, det är han som är så söt. Nej, tänker jag. Och det är både bra och dåligt att vara söt. Tjejer gillar ju mig. Eller hur? Ja, ni vet att ni gör. Men ni vill inte bli ihop med mig. Det är det som är skillnaden, att inte bli ihop med en så söt kille. För att jag har ju, tjejer vill liksom inte ligga med mig. Men jag har ju fått, de vill ligga och klappa mig. Inte riktigt samma sak. Jag är liksom en kattunge för tjejer. Jag har aldrig fått vara med om det, att någon säger, hej, så vill du följa med hem på en kopp te? Däremot en gång så var det en tjej som sa, hej, vill du följa med hem på en skål mjölk? Och då tänkte jag, nu får jag passa på här, se vad som händer. Men det var liksom en lite freaky tjej, för att mitt under förspelet så började hon smörja in sig med tonfisk för att hon hette upp mig. Och då fick jag ju panik och sprang och gömde mig under soffan. Tack för nackdelen med att vara söt. Det är bra, för ingen är någonsin arg på mig. Jag kan vara som helst. Jag är så söt, så jag är inte arg på mig. På banken till exempel tar en köla, en kölapp så här liksom. Jag vet att det behöver man inte stöka här, men då ställer man ändå bakom någon för att bilda någon kö. Och det är när han ska höra, vad fan? Åh, vad söt. Och sen när jag kommer fram till kassan så står jag bara där och slår liksom på och så. Bank. Bank. Kön blir jättelång. Alla bara, åh, vad söt han är. Låt han stå och skoja lite. Man kan säga att det är omöjligt att bli arg på mig. Det är liksom som den exakta motsatsen till ett OCR-nummer. Det är kanske det jag ska bli. Istället kommer din OCR-nummer. Det heter, det kommer i alla fall vara roligare. Det är OCR-nummer. Det är bra. Jag gillar berg- och dalbanor. Jag tycker det är jätteroligt. Men det är lite opraktiskt. Kan jag tycka, för man kommer ju tillbaka på samma plats där man steg på. Jag vet inte om man sa, hej, jag ska åka till Stockholm. Okej, jag hoppar på här. Okej. Oj, lång utförsbacka till Stockholm. Virrar lite. Och sen bara, wow! Loopa fingrar, det är så long, suckers! Kommer han fram, bara, hej fan, är du trött efter en lång resa? Nej! Det är jävlar när den gick i kärva. Det var roligt. Jag vet inte om allt resande var med som nöjespapper, kan jag tycka. Man kom till flygplatsen och man fick ett armband så här, nu får du resa om du vill. Och så alla flygplatser hade så olika namn som man kunde åka till Madrid med turbulensen. Eller man kunde åka till Barcelona med fritt fall. Eller till New York med 9-11. Ja, det är härligt. Inte för, det är liksom lagom nu att skoja om 9-11, tror jag. Lagom med tiden gått nu, killar. Ja, det är det. Fan vad jag kan bli fruktansvärt irriterad när jag är i en mataffär och kassörskan säger så här, hej, ja, vill du ha det på summan? Och jag bara, nej, jag känner mig rik idag, jag vill ha det på multiplikationen. Men den är förresten, jag vill ha det på subtraktionen, så nu skickar mig 200 kronor. Kassörskan bara, åh, vad gullig du är. Fast ibland är på gott med att säga, nej, jag vill ha det på summan, jag vill ha det på beloppet. Gilligt, va? Vad vill du ha med beloppet? Ja, vi har det kul, jag, kassörskorna. Som jag sa innan så har jag inte fått ligga så mycket. Jag har till exempel aldrig haft någon knullkompis. Tycker det verkar som ett häftigt fenomen. Är det någon som har en knullkompis här inne? Eller som är knullkompis eller inte? Eller vill vara? Nej, men som sagt, det verkar ju jättespel. Som jag förstår det så är det att om man vill ligga med någon så man har, så ringer man bara sin knullkompis och säger, hej, vill du ligga? Och då säger hon bara, ja. Och så gör man det. Jag vet inte vad. Jag hade haft en knullkompis, men jag har haft en knullfiende. En tjej som jag ringde och ligga, så ringde jag henne och sa, hej, ska vi ligga? Och hon bara, nej. Jag tänker att jag har haft många knullfiender faktiskt. Det finns många telefonkataloger där. Många känner sig stressade så idag. Det är liksom
en folksjukdom nästan. Och då jag tänkte jag bara ge lite tips att det är bara att känna skillnad på positiv stress och negativ stress. För negativ stress är som det låter bara dåligt som man inte liksom har rört av. Men positiv stress är någonting som man kan få hjälp av, liksom pusha igång och peppa igång, va? Så jag tänkte jag beskriva skillnad. Negativ stress är så här: nej, det här kommer jag aldrig hinna med. Fy fan vad jag mår dåligt. Åh, jag kommer aldrig hinna detta. Medan positiv stress är: det här kommer jag aldrig hinna med. Nej, vad jag mår dåligt alltså. Va? Och negativ stress är: herregud, jag får mig ont i magen nu. Fan, jag tror jag kommer kräkas. Nej, jag kommer inte klara, jag kommer svimma. Fan, vad dåligt det mår. Positiv stress är: nämen, jag har inte ont i magen. Kan det vara ett litet magsår kanske? Vad gulligt. Och negativ stress är: fan, alla mina arbetskamrater är idioter. Fan. Men den positiva stress är: alla mina arbetskamrater är idioter. En dag så fick jag sånt sjukt sug efter en plansch. Jag bara kände att jag måste ha en plansch. Så jag åkte ner till Gallerix för att kolla vad de hade. Och det är ju lite deprimerande vad de har för utbud. Alltså, för det är samma grej ju. Så att de har här, vet, gubbarna, byggarbetarna sitter på bjälkar och har för New York. Ja, den känner vi till, ja. Och sen så hittade den här Che Guevara på en plansch. Och bara, va? Che Guevara på en plansch? Fast jag blev inte förvånad egentligen. Det var bara ett litet spex jag spelade ut mig själv. Han är full på plan för alltid också. Och sen så är de här budskapen på något sätt som är riktade till föräldrar som är inte elaka. Så här: stick! Du får inte komma in här för jag runkar. Men sen hittade jag en bild som var på en schimpans som satt på toaletten. Och han hade på något sätt bajsat och skulle torka sig. Men han hade ju helt misslyckats med det här. Han hade liksom tassat in sig själv med toapapper som fan där liksom. Hela toan med badade toapapper. Och apan satt där och bara det var jättekul. Jag sa, ja, kanske det, fast inte så kul. För den som ska städa upp skiten. Och när jag säger så, så blir jag, du tar helvete apjävel. Om du inte kan bajsa på en toalett, då får jag gå ut i skogen. Du vet att han inte hörde mig att den bilden var tagen för länge sedan. Men han kan ju känna som här. Sen såg jag en plansch på en liten kattunge som satt och tittade på en strumpa. Jag bara, fy fan, vad gullig den var. Han bara, hallå, hur kom du in där, lite kattungen? Hur mår du där nu, va? Du brukar inte bo i strumpor, det går ju. Du är inte soffor och sängar. Så den köpte jag. Och det är ju tråkigt att komma hem med en kattunge egentligen. Jag vill ju ha en fräcka, men det är ju en jävla Che Guevara som har sålts. Jag tycker det är så himla konstigt att den har sålts i hur många år som helst. För man vet inte vad han tyckte och ville, han bodde i skogen. Jag hade förstått om Che Guevara var på den här bjälken över New York. För de har sagt, va, Che Guevara på bjälken? Var han byggarbetare? Den här måste jag ha. En av de bra Che Guevara som satt på toaletten helt inbjudad i pappa. Han har stött till det för dig. Jag hatar trollkarlar. Jag är inte emot dig på sådär. Det är jätte så här kan jag fick på stand-up scen. Visst, men jag var på en sån här fest och var en trollkarl. För att, alla trollkarlar på scen, det var inte du som var det nu. Men de ska så jävla nonchalanta. Så de inte bryr sig överhuvudtaget. Jag var på den här festen. Han kom fram med sin kortlek då. Och så bara, här, ta ett kort. Ta ett kort. Vilket som helst. Vilket som helst. Jag bryr mig inte enkelt. Det är så nonchalant. Jag bryr mig. Och så tar du vilket som helst och så visar du för alla utan för mig. Mm, det kan ta lite tid, sa jag. Och så sprang jag iväg för att visa kortet för alla. Nej, men det här var så jävla nonchalant. Jag klarar inte av det. Jag tror att det ska vara väldigt svårt för en mäklare, för en tolkar. Och så, är du intresserad av någon särskild lägenhet? Nej, ta vilken som helst. Vilken lägenhet som helst. Och så visar du den för alla utan för mig. Jag tycker inte att man ska kalla tjocka människor för överviktiga. Tycker jag är viktigt. Jag tycker att alla människor är lika viktiga. Och tjocka människor är så här: oj, gatan sjunker, rädda mig först. Jag är överviktig. Nej, det är du inte. Du är fet.